hittade en gammal länga från ett tidigare liv när Old Tjikko var på engelska. Vilket det inte är just nu. Det kan bli igen. Men det är något annat språk. Vem vet? Det finns resurser i bandet. Oj, titta, jag har redan spelat sen. Den 19 oktober. Kom dit. Ha en bra kväll.